God morgon hörni. Jag är på väg till Katrin, min PT. Klockan är 08.56. Alltid de små marginalerna för mig nu för tiden. Men jag hinner, jag ser byggnaden här framme. Och direkt efter mig så ska Kit träna faktiskt. Det är bra. Det är kul för oss att gå efter varandra. Men alltså jag blir så förvirrad av det här vädret. Det är så fruktansvärt kallt. Jag tog den längsta jackan jag kunde hitta. För att det är, alltså det är så kallt. Nu har jag bråttom. Nu är det rött. Jag har haft sånt flit hela vägen hit. Jag har precis kommit hem igen och det var så jobbigt men väldigt, väldigt skönt. Och vid 10 när jag är klar så tränar ju Kit med Katrin nu. Vilket är så kul för honom också. Så då kommer han alltså med Toddy till gymmet och sen så tar jag Toddy med mig hem igen. Och vilket i och för sig var ganska bra timing nu för att han somnade i vagnen på väg hem och sen gick vi upp hit och sen skulle jag lyfta över honom från vagnen till sängen och han är vaken. Jag ser han på kameran, vilket inte var så bra för att då fick han absolut inte en lång nap. Så han lär väl sova lite senare igen. Men då hann jag alltså inte duscha som vanligt, men Kit kommer hem om typ kanske 20 minuter så att det är nog lugnt. För övrigt så kanske ni ser att det har hänt någonting här. Jag har nämligen skaffat tandställning. Och då kanske ni tänker, men du behöver inte tandställning. Och nej, det kanske jag egentligen inte behöver. Men jag har sedan jag var liten alltid velat ha tandställning. Det här är ju Invisalign. Så det är en ny teknik. Av en tandställning kan man säga. Det är liksom som skenor, jag kan visa sen när jag ska ta ut dem. Som man byter veckovis och jag kommer ha min i ett halvår ungefär. För att mitt problem då är att när jag ler, nu ska vi se, när jag ler så går mina tänder väldigt, väldigt mycket inåt. Och ja, ni kanske inte har tänkt på det, men och sånt här tänker man ju oftast själv på. Det är ju det, men jag hatar ju att le. Alltså jag ler ju aldrig på bilder och jag gillar verkligen inte mitt leende helt enkelt. Och sen så har jag alltid haft problem med att när jag biter ihop så gör det ont här bak. Men jag har oavsett aldrig fått tandställning när jag var yngre. Vilket jag förstår ändå, det är inte ett jättestort problem. Jag slog ju ut den här tanden här nere när jag var, jag skulle fylla 18 och jag var ute på krogen med ett falsklägg. Det får man inte göra. Nej men, och då skulle jag dricka en champagneflaska på dansgolvet. Jättekonstigt. Och sen så var det någon som stötte till mig så att jag slog ut den här tanden. Och den har ju gått av flera gånger eftersom att det är en fyllning. Jag har också fyllt de här tänderna för att det var, ni ser att den här tanden är lite längre än den. Den gick också av lite när jag champagneflaskan då. Har jag alltid haft problem med att de måste fila ner den här sjuksköterskan. För att jag alltid stöter in den där uppe. Men jag ska visa er för- och efterbilder. Och det här är inget, jag får inte betalt för att säga det här på här. Men jag får nog ändå säga reklam för Pura-kliniken. Eftersom att jag nu har fått det här via dem. Men jag är verkligen jättespänd på hur det här kommer bli. Och det som är nice är att man inte ser den. Vi har också satt på
pluppar. Alltså tänk om det här hade funnits för, alltså när vi var små. Nu ska jag hämta mitt lilla barn som ni ser här. Ja, nu pekar han mot lampan. Oh, fan att han vaknade. Okej. Toddy. Varför ska inte du sova? Du var jättetrött babbis innan. Kan du peka? Hopp, hopp. Kan du peka? Var är ankan? Var är ankan? Där, titta. Där är ankan. Anka. Ja, ankan. Oj, han sa typ anka. Där är det babblarna. Men du tog din mamma såg dig i kameran. Och då såg jag att du är inte nano nano. Nej. Du är jättevaken. Hopp, hopp. Toddy är jättevaken. Ja, jag såg det faktiskt. Så. Nu ska vi ta av Toddy tröjan bara. Vilken är din favorit, babblarna? Min är Diddy. Vet du varför Diddy är min favorit? För att Diddy har så många fina färger. Så. Och var är... Oha. Jag tror att jag känner varför du inte är nano nano. Han har bajsat. Där är Diddy. Och Bibi. Klapp, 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 klapp. Där. Han kan peka. Ja, där är duktig. Ja, där. Det var kameran. Kom, vi byter in blöja. Jag tänkte faktiskt att vi skulle göra en uppdaterad sminkrutin. Det känns som att det var länge sedan och det är några nya produkter som jag har börjat använda mig utav. Jag dricker en proteinshake som Kit har gjort till mig. Men det smakar typ som läsk, alltså Nocco. Det ser liksom inte ut som vanlig proteinpulver. Spännande, jag brukar aldrig dricka sånt här. Men man behöver väl få i sig lite mer protein antar jag. Men sånt är inte så viktigt för mig. Då ska vi se. Vad ska vi börja? En helt ny Milk Hydra Grip Primer. Alltid börja med den. Den här funkar ju till de flesta foundations som jag har. Blir man helt kladdig. Låter den sjunka in lite. Och nu till det roliga. Jag har haft den här penseln ganska länge hemma hos mig. Det här är en borste från Hourglass. Men den är så otroligt bra. Och jag vet inte varför jag inte har använt den. Alltså använt den mer, helt ärligt. Den är jättedyr. Men jag skulle säga att det är värt om man också är intresserad av smink. Och gillar det. Eller om man tycker det är kul, som jag. Men den här varianten. Och många av er kanske känner igen det här. Men det här är en foundation från Laura Mercier. Laura Mercier. Och den här har gått viral på TikTok. Jag har den här i färgen 2W2. Jag köpte den även i en mörkare foundation. Väldigt dyr foundation. Men jag tycker att de flesta foundation, jag har haft den här andra, ja, nu vet jag inte vart den är någonstans, men NARS foundation som är väldigt populär. Jag kan klippa in en bild på den här, som jag totalt älskar. Men den här, inte långt ifrån ska jag säga er. Den här är otroligt. Jag kan inte ens prata idag. Jag har inte ens i min tandställning just nu. Real Flawless Weightless Perfecting Foundation. Och den här är otrolig, vill jag bara säga. Och jag ska visa.
Varför jag tycker att den är så otrolig. Den håller också jättebra under dagen. Jag kan visa, för nu ska jag lägga på den här. Och sen kommer jag också filma lite senare och se hur den har lagt sig under dagen. För att idag är en vloggdag. Och jag tänkte också att det hade varit kul att filma hur vi brukar göra på kvällen med Toddy. Jag har typ inte gjort någon slags kvällsrutin här på YouTube med Toddy innan. Så det kan ju vara kul att se. Vad vi gör med honom, vi gör egentligen inget speciellt. Men jag tänker att ni har typ aldrig fått hänga med på det, så varför inte. Jag skakar den, jag vet inte, men det känns som att man ska skaka den. Och som ni ser så är den är ganska rinnig. Och alltså den lägger sig verkligen så sjukt fint. Jag skulle ändå säga att jag är ganska torr just nu. Men jag tycker ändå att den funkar superbra. Man kan bara försöka pudra lite mindre. Jag brukar ju främst pudra i T-zonen. Men alltså det tar, nu är jag ju väldigt van att dutteliduttelidutteliduttelidutt och alltså ta tid med min bas. Men med den här så känns det som att det går så sjukt fort. Den bara smälter in jättefint i hyn. Så jag älskar ju den här foundation och det är verkligen en foundation till er som också faktiskt inte har tid. För att det går, alltså ni ser den har lagt sig redan så fint. Och sen brukar jag gå in med en blöt beauty blender. Och den här är inte blöt så jag ska bara gå och blöta den. Och bara dutta in det resten som jag har kvar på min hud. Och idag hade jag bara tänkt att göra en enkel look för att jag orkar inte och jag har inte tid. Fan, nu glömde jag ju testa den här. Det här är en produkt från LO Cosmetics som heter Shaping Light Warm Gold har jag. Och det står att den är multi-juice, you are the creator. Och jag har faktiskt testat att ha den här under foundation. Sen vet jag inte om jag hade kanske fel foundation under den här. Light Reflecting Cream for a Radiant and Glowy Skin. Men jag tänker att vi ska testa och ta den här över. Där jag vill vara lite extra glowy på den här foundation. För att jag vill gilla den och... Det är bara att det var någonting som rullade när jag använde den här under foundation. Det kan ha varit min hudvård också. För jag håller på att testa mig fram vad jag gillar att ha för hudvård under mitt smink. Och jag har märkt att jag inte ska använda för mycket produkter under sminket helt enkelt. Då bara duttar jag och sen så tar jag det som är resten och bara duttar in. Men det blir verkligen så naturligt. Jag har också råkat raka lite för högt upp här. Om ni har märkt det. Ja. Jag ska liksom vara bra på att hår i ansiktet. För det är det jag har jobbat med så länge. Men ja. Så kan det gå. Som man säger. Jag vet inte. Det var inte den. Så kan det gå. Okej. Något sånt. Och sen så tänker jag att vi testar direkt den här. Från LO Cosmetics. Duttar vi över. Jag måste säga att jag gillar den bättre när jag lägger den över på mig faktiskt. Om ni har den här produkten så får ni gärna skriva till mig hemma. Toddy är galen som vanligt. Så, och sen har jag faktiskt börjat komma tillbaka till min Becca... Ja, vad är det för någonting? Becca Under Eye Brightening. Och jag tar väldigt lite av den under ögat och sen tar jag bara pyttelite concealer över. Och jag vill jättegärna testa Kajas nya concealer. Den är slutsåld i den färgen jag vill ha. Men det här är ju ungefär samma grej som då Kajas. Fast den här Kaja ska vara lite bättre. Så det blir spännande att testa. Och nu ska jag visa för efter när jag använder den här. Nu tog jag bara lite. Och jag vet inte om ni ser någon skillnad. Kanske. Så tar jag bara på andra ögat också. Oj, jag tror att jag tog för mycket ögonkräm för att nu rullar det under här. Och så tar jag min concealer från Lancôme. Setting spray från LO Cosmetics. Och innan jag blandar ut under ögonen så brukar jag förbereda med lite puder. Så jag förbereder med den här från LO Cosmetics. Gud vad mycket LO Cosmetics, men jag har inte testat så mycket från LO Cosmetics innan och jag älskar det. Det här är ett puder. Infinity Filter puder från LO Cosmetics. Snälla, säg det en gång till.
Light har jag. Så det jag gör egentligen är att jag förbereder en liten puff med den här. Så, och sen brukar jag dutta in i handen så har jag den redo. Och sen blandar jag ut min concealer för att sen direkt sätta. Då får man inget crease. Eller, det crease är alltid på mig, men ni fattar. Det blev nog lite mycket, men skitsamma. Och sen kommer jag faktiskt gå tillbaka till det här sticket från Kaja i färgen 40V, deras BB-stick. Alltså jag tycker typ att det blir så fint med det här. Lite där, lite här. Och jag tar faktiskt samma pensel. Milk Mika Rouge. Okej, jag trodde att jag filmade, men det gjorde jag tydligen inte. Jag har bara gjort mina bryn och nu tyckte jag att det blev lite mycket. Men skitsamma, jag har använt Benefits brynborste i alla fall. Brynpenna heter det. Benefits Vax, och sen går jag över lite grann med Kajas Push Up Brow Gel. Och jag har också bara lagt samma bronzer som jag har lagt här i ögongloben. Och så bara brukar jag borsta ut det så här. Och just det, jag satt också min bas med samma puder från LA Cosmetics. Anledningen till varför jag gör det här i ögongloben är för att jag ett är lat. Och då kan man bara enkelt svepa över sin puderbronzer som jag hade tänkt att göra nu. Så ja, ni vet ju vad den här är från, Glow Bronzer från Kaja. Alltså det finns ju typ ingen annan som jag använder som jag gillar så mycket. Tycker bara att den blir väldigt, väldigt fin över. Och jag har använt två olika färger, Antigua och Gold Coast. Antigua är lite mörkare så då blir den automatiskt lite mer pigmenterad. Till er som tycker att den inte är så pigmenterad helt enkelt. Rouge från Kaja också. Där är färgen Raspberry Passion. Jag tror att man fick den här i deras julkalender faktiskt. Har jag inga rougeborste? Jag hittar inte min rougeborste så vi kör bara på en sån liten borste. Och sen då så brukar jag bara svepa över med bronzern över ögonlocken. Och Makeup by Mario-paletten brukar jag bara ta den som är lite mer beige. Och bara ta lite över. Jag tar en läpppenna från Kaja Sonoron. Sonoron. Nu för tiden orkar jag typ inte göra mer än så här. Och jag tycker att det räcker gott och väl. Jag orkar inte dricka upp den här. Men däremot så har vi en annan grej som vi måste göra nu. Här är alltså skenorna. Som ska reglera mina tänder helt enkelt. Och jag tycker fortfarande att i och med att det är framsidan här som jag mest har problem med. Jag får säga så för att jag vet att jag inte har riktiga problem. Då det gör det så jävla ont att ta ut den. Så jag försöker att inte ta ut och ta in dem för mycket. Men då är jag bara så här. Så. Och under. Så de här ska jag på mig. Det är därför jag kommer läspa nu lite. Men så de här kommer jag på mig i typ ett halvår. Så det kommer ju verkligen bli en vanlig sak. Så nu kan inte jag dricka den här. För att man får bara dricka vatten. Men det här var min lilla rutin. Jag vet inte om ni tycker att det här är, om det är kul ibland att kolla på hur jag sminkar mig. Jag själv tycker att det är väldigt kul att kolla på sånt i alla fall. Här kommer man ut till lunch. Lite laxpasta har pappsen lagat. Tody blev precis ledsen för att jag gick. Oj, nu är han arg. Oj, oj. Det var arg jag tog. Titta, vad hände där inne? Det är babba som badar som Tody. Bara som tog det. Det är Sean för pappa.
Oj, så mysigt ni har det. Ja. Och titta. Det var Bobbo i nyckelhålet. Titta bollen där, ja. Titta. Vad duktig du är. Titta, en gardin. Vad hände där inne? Jag pekar på... Det var Diddy som där. Det är Diddy som diskar. Ja, där var Diddy. Titta. Vad hände där inne, tror du? Det är Dadda som dansar. Du, vi har ju haft lite bett. Bett? Ja, alltså det har ju varit lite... Du säger, när ska han rulla, när ska han stå, när ska han gå? Ja. Nästa är ju liksom när han börjar prata. Ja. Dodo duschar. Han kan ju kommunicera lite nu i alla fall. Ja, alltså det börjar ju komma lite titta. Han har sagt pappa. Han har sagt pappa 2-3 gånger. Bam, bam, Dadda, Bobbo och Bibi. Och mamma säger han för det mesta. Mamma, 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 pappa, pappa, pappa. Ja. Titta. Är det du, Toddy? Titta, Toddy. Det är Toddy som är där. Jag hade ju rätt om att han började gå efter jul, ja, i alla fall. Och du... hade fel. Jag tror att han kommer börja prata, alltså säga flera ord vid lite över ett år. Och sen tror jag att han kommer börja prata vid 2. Eller 2,5. Så lång tid. Ja. Oh my god. Okej, fuck. Jag tänkte typ ett par veckor. Va? Nej, skojar du nu? Nej, jag har noll koll. Nej. Men jag tänker så här, det är ju det här man har lärt sig nu hela tiden. Alltså man har ju aldrig haft någon form av känsla. Nej. Oj, jäklar, nu sprang den här iväg. Kolla Tordis fötter. Man har aldrig haft någon form av känsla för när barn ska göra saker och ting. Det är ju först nu som man läser det. Ja. Och han älskar att läsa bok, min lille man. Men han har lärt sig att kramas. Och han har lärt sig att pussas den här veckan. Ja, den här, ja. Eller han har ju kunnat innan, men ja, den här veckan han gör han ju det och tycker det är kul. Oj, hjälp Tordi. Han har kramat extremt mycket. Oj, nu... Oj. Där är Bibi. Kan du peka på Bibi? Kan du peka på Bibi? Nej, du vill bara... Oj. Men det här vet jag inte om det är vanligt, men det ser ju ut som att vi har en råtta hemma. Jo, jag... Det är liksom, om man öppnar boken och det är liksom... Det är liksom hål i boken. Bokerna. Nej, men... Alla kanter. Ja, det var faktiskt en som skrev till mig och sa att ingen av hennes böcker är hela heller. Det är därför han det här är bara till speciella tillfällen, såna här böcker. Alltså inte som man själv kan leka med. De här börjar snart bli på speciella tillfällen. Det kan inte vara bra att äta så mycket papper. Ja, vem var där? Och så satt på tårna! Åh, så satt på tårna! Alla babblarna samlade. Tjopla, vill du kolla på Petterssons fyra jätter? Men kolla, då har han jättekul. Då kan du bläddra själv. Jag la mig här i sängen nu för att jag blev så sjukt trött. Vi var uppe ganska sent igår för att vi kollade på en serie som heter Sanningen. Den på Netflix, inte den på TV4 Play. Den på TV4 Play är också extremt bra. Det släpps nya avsnitt varje söndag. Men den på Netflix i alla fall, den kunde vi inte sluta kolla på igår. För där är alla avsnitt ute. Så jag känner mig lite trött idag faktiskt. Plus att jag var och tränade, så att man blir ju lite trött. Men annars kan jag typ inte klaga på sömnen nu när Tordi sover hela nätter. Vilket är så skönt. Alltså jag kan fortfarande inte fatta att han gör det. Alltså, det tog bara 9-10 månader för honom att sova hela nätter. För andra tar det flera år, så jag är ändå väldigt tacksam över det. Och att han ändå går upp i en rimlig tid, att man känner sig som människa igen. Jag känner verkligen att jag har blivit en ny person. På tal om Tordi så känner jag också att det är viktigt att vara närvarande. Och jag har alltid varit väldigt... Jag känner ändå att sen han kom så har jag ändå varit väldigt närvarande. Med det sagt så är det ju svårt med tanke på mitt jobb. Jag jobbar ändå med sociala medier. Jag behöver ändå... Eller behöver, men ni vet. Jag behöver ändå göra mitt jobb på telefon och kamera. Men för mig är det så viktigt att det inte tar över. Utan att man ändå känner att man kan vara närvarande med Tordi. Leka med honom utan att ha en telefon. Oavsett om man jobbar med det här eller inte. Så är det bara så viktigt att tänka på att inte ha mobilen hela tiden. Utan bara lägga ifrån sig den. Och leka med sitt barn. Och bara vara i nuet. Det är verkligen en sak som jag har tänkt på, att
som jag vill. Alltså egentligen vill, det enda jag vill göra är ju bara lägga fram mobilen och vara med honom hela tiden. Det är bara, jag vet inte om ni fattar vad jag menar, men det är bara viktigt för mig att fortsätta göra så. Så därför så kanske inte jag alltid är bäst på att visa vad jag gör eller vlogga eller uppdatera på Instagram eller vad man nu gör. Och det är på grund av den anledningen att jag bara vill vara. If that makes sense. Men nu ska jag sluta babbla och blunda lite grann. Jag är verkligen en sån person som kan somna på dagen om jag vill, i alla fall nu för tiden. Bara så här. Jag lägger mig bara 2 sekunder så här. Och så somnar jag. Så är det på kvällen också. Kit är ju tvärtom. Han kan inte vila på dagen. Och han har svårt att sova på kvällen. Ja, men god morgon. Eller ska man säga god kväll. Jag somnade. Och jag har verkligen gått runt i den här morgonrocken prick hela dagen. Toddy och jag, vi leker lite. Vad säger Ankan? Vad säger Ankan? Ja, där borta är Ankan. Bra, Toddy. Och Ankan säger kvack, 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 kvack. Ja. Vad säger Woven? Bra. Woof, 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 woof. Woof, woof, woof. Och vad säger lammet? Vad säger lammet? Ja, den säger så faktiskt. Och som ni ser så har också Toddy haft på sig pyjamas hela dagen. Det har verkligen bara varit en sån inomhusdag idag. Vi har inte ens gått utanför dörren förutom när, alltså i förmiddags då, när vi gick en liten promenad till och från gymmet. Men det har varit så sjukt kallt idag och varken jag eller Kit har inte varit så sugna på att gå. Nu ser jag att jag har sovit runt. Så min foundation har faktiskt släppt lite här. Men det kanske inte är så konstigt, tänker jag. Kit sitter och spelar lite tv-spel. Och jag hade tänkt att starta kvällsrutinen för Toddy. Nu missade jag när Kit gav honom gröt. För att jag sov. Men det brukar vi ge någon gång mellan, alltså 6 och 7, beroende på hur länge sedan det var han åt mellanmål eller lunch och sådär. Så det ser så olika ut för oss varje dag. Och nu har han ju haft på sig pyjamas hela dagen, så den är ju redan kirrad och klar. Men det jag skulle säga i alla fall är att nu är klockan 6:30 och du brukar ju gå och lägga dig om en timme ungefär. Och då tänker jag att vi ska borsta Toddys tänder. För det brukar vi göra varje dag. Visst? Borsta tänderna med Bullybo. Bullybullybo. Bullybullybo. Han älskar Bullybumpa tydligen. Vi har en bok med Bullybumpa också. Han älskar verkligen djur. Bullybullybullybo. Och innan läggdags så brukar jag också förbereda hans säng lite grann. Så vi ska se. Jag brukar faktiskt kasta ut. Du? Toddy? Nu hör inte de vad jag säger. Nej, men då brukar vi förbereda Toddys säng. Så bara bädda i ordning. Jag brukar kasta ut lite nappar här och var. För att han alltid letar efter dem. Och Diddy där. Och bara så här så att man enkelt kan. Jag kan tänka mig att många kommer säga att man inte ska ha kudde och täcke till Toddy i den här åldern. Och vi har faktiskt börjat med det nyligen, skulle jag säga. Det är en väldigt, väldigt tunn kudde. Och ett väldigt tunt täcke. Och det har funkat väldigt, väldigt bra för oss. Så man gör ju det som funkar bäst för sin bebis. Och han är ju snart 1 år. Så därför så har vi bara fortsatt med det. Och han sparkar ofta av sig täcket ändå. Men sover väldigt bra. Så att inga problem alls. Här hänger ett par byxor också, mitt i allt. De kan vi lägga ner i lådan. Ja, det får inte mycket plats här, men så här ser den här lådan ut också. Vi kan ju tyvärr inte ha någonting på de här hyllorna. Det är leksaker där, men ja, ni ser.
kan man vara trotsig i den här åldern, 10 månader? Eller runt 10 månader? I så fall så undrar jag bara vad som kommer skall. Men det blir intressant. Eller hur, Toddy? Vad har du... Åh, har du hittat bollen? Vilken kul boll. Du, nu ska jag hämta tandborste och tandkräm. Så ska vi borsta dina tänder med Mullibo. Ska du komma så vi kan borsta dina tänder med Mullibo? Ja. Så. Du vet vad vi först ska göra. Det är att ta lite tandkräm på tandborsten. Ska vi se. Så ungefär. Va? Tips är att köpa den här tandkrämen från apoteket. Så vill du hålla den så länge? Den. Och så ska vi borsta. Så om du gapar. Mm, vad god. Och lite på under. Alltså, hur gör ni egentligen? För jag tycker fan att det här är utmanande. Nej, det var Bullybo. Han har ju 2 stycken tänder här nere och sen har han 4 tänder här uppe. Och de har ändå växt på ganska mycket så det är ändå viktigt att borsta tänderna. Men sen tror jag inte att det behövs lika länge eller så mycket som vi behöver. Eller jag försöker så gott jag kan helt enkelt. Men ni ser ju att det är lite svårt. Borsta tänderna. Och sen så brukar jag alltid låta honom själv hålla den. Varsågod, fast du kanske vill hålla den andra. Varsågod, borsta tänderna själv. Bra, Tordi. Det går, men ni ser ju. Men det är ändå viktigt med tandborstning, så en reminder. Och det här blir då det svåra när man ska ta den ifrån honom. Och då brukar jag ge en annan sak till honom istället. Titta här! Får mamma ta den? Får mamma ta den? Tack, tack! Tack, tack! Tack, tack! Oh, kolla bollen! Tack, tack! Kolla bollen! Kolla bollen! Oj, vilken rolig boll den var! Vi lägger bollen i lådan här. Oh! Kolla! Bonk. Mission complete! Jag är fortfarande så ovan med min tandställning. Jag liksom kan inte hjälpa att jag läspar igen, så jag ber om ursäkt över det. Men det är bara ett halvår till, hörni. Så jag och Tordi ska fortsätta leka lite här. Och han har fått gröt. Och då tänker jag att han ska få mjölk lite senare. Kanske ett mellanmål strax eftersom att det blev så sen middag. Jag vet inte riktigt. Oj! Ja, det gick bra. Det gick bra. Får jag en puss? Får jag en puss? Ja! Får jag en puss? Ja! Får jag en puss till? Ja! En till puss. Ja! En till puss. Han har liksom börjat krama och pussas hela den här veckan. Jag vet inte vad det är med honom. Men jag älskar honom så många. Jag älskar dig så många, Toddy. Och du är en sån satbabbes. Jag måste sluta säga så. Förlåt, men alltså jag kan inte hjälpa det. Han är så jävla satbabbes. Men det är roligt att han vill krama mig i alla fall. Kan du säga mamma? Nej, inte pappa. Jag tycker verkligen att det har blivit så mysigt här förresten. Bäddsoffa från Ikea. Den här lilla hängaren är från Sara, tror jag. Den här är från Kamkam Copenhagen. Som jag fick som ett bud av Nespresso faktiskt när jag var på ett event där förra året. Pianot är från Sara. Jag vet att det är slutsålt. Det är så tråkigt. Men det kommer säkert komma in snart igen. Kom, ska du gå till mamma. Varsågod. Thank you.
Okej, så nu ligger Toddy och sover. Han somnar alltså 7:20. Perfekt tid. Och han kommer troligtvis sova fram till 6:30 kanske. Så det är perfekt. Och älsklingen, jag funderar på vad vi ska äta. Jag är hungrig. Jag behöver också städa igen här hemma. Och nämna saker. Jag känner att jag är jättesugen på Kale & Cream. Kale & Cream? Vill du att jag ska beställa? Nej. Jag hör Toddy. Oh, det var så smidigt och sen så gick det inte. Ah, jag får fortsätta natta någon gång. Bara ha den andra bappisen kanske. Nu är vi samma bappis. Men han tog en vid foten då nu. Han sover i alla fall. Ja. Bra jobbat, gammal. Ibland tar det längre tid. Och ibland går det väldigt fort. Ja, och han har varit lite grinig idag på eftermiddagen. Ja, men han drägglar också väldigt mycket. Han märkte. Han drägglar in i innan. Så någonting som jag fick smaka på idag. Det var ju det här som du har haft lite bekymmer med, kan man kalla det. Att man inte kan göra någonting. Han vill bara vara på en. Jag har behövt ha honom på armen hela dagen. Liksom. Jag behövt, när jag har gjort mat, när jag har fixat, när jag städat på diskmaskinen. Han ska bara sitta med mig hela tiden. Det har jag aldrig behövt. Men det är inte helt omöjligt att det händer en dag. För då blir man lite orolig på att jag fattar mig bara. Tredje slaget, det är ändå vackert. Let's see. Kör. Looks like you're changing and all. Well, why didn't you call? Alltså, kolla vilken smart grej jag köpte på Amazon. Man klistrar fast de här sugpropparna på sin mobil så här. Så kan du sätta den vad som helst. Så jag kollar liksom på Grey's Anatomy samtidigt som jag gör min hudvårdsrutin. Så smart. Också bra som man kan bara sätta på speglar om man ska spela in någonting. Men alltså främst perfekt för att kolla på serie. Kitta använder också en som jag... I samma paket som jag köpte på Amazon. Jag kan försöka att länka det här nedan. Bara en grej. Men det som är nackdelen är att du måste ha på den på mobilen hela tiden. Nu kommer jag avsluta med en kräm från Mantle. Jag känner mig lite extra torr idag. Vad konstigt när det är liksom -13 utomhus. Men det jag tänkte fråga er är, nu har jag ju vloggat under en hel dag. Och jag undrar om ni tycker att det är... Det bästa är om jag vloggar på, alltså under en hel dag. Eller gillar ni flera dagars vloggar och vad för typ av content, alltså vad för typ av videos hade ni velat se det här året 2024? Ni får jättegärna lämna en kommentar om ni har några idéer eller bara skriva vad ni vill se och vad ni gillar och sådär. Det hade hjälpt mig väldigt mycket. Så vet jag vad jag ska tänka på. I framtiden. Alltså den här krämen är verkligen så fin. Sådär, och nu
till det sista steget, men inte det sämsta, kan man säga så. Min bästa vän i 6 månader. Mina skenor. Och jag har precis tvättat de här lite så att de är rena och fräscha inför natten. Det känns också skönt att ni vet vad det är som händer i min mun. Så att ni förstår varför jag läspar och sådär. Alltså det som är så nice med den här är att den syns knappt. Den bara låter lite för att jag vill inte läspa så mycket. Men en annan grej som jag och Kit pratade om precis. Det är att det var så kul för att Toddy hade tagit min telefon. Och gick in på Instagram och råkade ringa en utav er på Instagram direkt. Alltså Instagram meddelanden. Och hade liksom lagt på FaceTime och när jag hann svara så var det han hon också ringa tillbaka. Och så tänkte jag, då är det hennes bebis som har ringt tillbaka till Toddy. Så de har typ facetammat såhär 10 sekunder. Så hon bara, åh nej förlåt, det var bara min, det var bara mitt barn som svarade Toddy. Så jag bara, gud vad roligt ändå. Ja, det kanske inte lät så kul, men det var faktiskt väldigt roligt att få bebisar prata med honom genom telefonen. De hade snott våra telefoner. Alltså, förlåt men det här är det bästa hacket. Nu har jag faktiskt tänkt att säga godnatt. Tack för att ni har hängt med idag och glöm inte att skriva vad ni vill se mer. Och glöm inte heller prenumerera om ni gillar det ni ser här på kanalen och vill fortsätta följa mig och familjen. Det är ju, jag vet inte om jag nämnde det sist, men det är ju mycket som kommer hända nu det här året. Det känns som att det här kommer bli ett väldigt bra år. Jag har inga direkta nyårslöften eller sådär. Vi glömde läppbalsam. Dekobal. Bästa skita. Nej men jag har inga direkta nyårslöften eller sådär. Jag tänker bara att jag vill att året ska bli ännu bättre än förra året. Om det ens är möjligt med tanke på att Toddy föddes förra året. Men Toddy fyller snart 1 år. Om en månad typ. Det ser jag fram emot. Skriv gärna om ni har några nyårslöften eller vad ni tänker framåt i året. I året som kommer så att säga. Jag vill bara att ni ska veta det jag vet just nu. Men det är mycket, mycket kul som kommer. Så det är bra. Så jag säger, alltså jag kan aldrig avsluta. Jag bara fortsätter babbla på. Men vilken mysig dag det var ändå. Det var alltså en väldigt slapp dag. Det är väl så ibland när man har barn. Ibland orkar man inte göra så mycket. Och det behöver man absolut inte göra heller. Det är så ibland. Så puss på er. Vi ses på onsdag. Glömde säga en sak till och det är att jag kommer filma en apartment tour. Antingen på fredag eller nästa vecka. Så antingen så kommer det nästa onsdag. Alltså på onsdag. Ni ser ju det här på söndag. Eller på söndag. Så jag är så taggad på det. För att vi har precis beställt lite mer grejer som vi behöver till lägenheten. Eller behöver. Men en spegel och lite så. Så vi ska bara vänta på det. Sen kommer lägenhetstouren. Så jag ser fram emot att vi ser ordentligt och berätta vart allt är ifrån och hur vi tänker och så vidare. Så stay tuned. Puss puss.